min son kan tänka sig att äkta er, och jag framför nu hans höga begäran. Ni är inte adlig som vi är, men det är vi beredda att bortse ifrån, absolut. Ja, och jag kan tänka mig att ta er trots att ni är äldre än mig, för det gör mig ingenting alls, verkligen inte. Vi har tagit reda på det. Det skiljer visst 4 månader. Så förärligt. Ja. Så, madam, då får jag fråga om er approbation. Vill ni ta min son till äkta? Jag meddelar mitt svar om en vecka. Jag heter Robert Livendal, lektor i svenska historia, franska och drama. Och jag bor i Mariehamn och har en fru som heter Gunilla och en son som heter Kristoffer. Och vi bor i ett gammalt sekelskifteshus från förra sekelskiftet som är ritat av Hilda Hongell som var Finlands första kvinnliga byggmästare. Och jag hade själv varit med i flera uppsättningar i min ungdom på Kastelholms slott. Bland annat i Shakespeare så tuktas en arbygga som 14-åring. Och då tänkte jag att det här vill jag gärna arbeta med eleverna. Så då skrev jag en pjäs som utspelar sig på Kastelholms slott år 1530. Den heter Guldsadelen. Och sen fick vi spela den där pjäsen i flera månader. Och så det gick jättebra. Och Finlands nationalballett var intresserad att göra en ballett av pjäsen också. Men det var sen pengarna som tröt, så det blev ingen så. Men det där gav mer smak för mig att skriva mer dramatik och att bli manusförfattare. Jag fick idén till mitt första manus genom mitt historieintresse. Och det var just Guldsadelen, som utspelar sig på Kastelholms slott. Och jag har verkligen gått in och studerat slottets historia och läst allt man kan. Och det finns ju så otroligt mycket att berätta. Så då började jag gräva i historien och se om jag kunde hitta någonting som skulle kunna bli ett drama. Det var fantastiskt att få se det utspelas på scenen med alla otroliga kostymer, 1500-tals kostymer och alla kulisser och musiken, tekniken, allting sammantaget. Det är, för en vanlig författare så är det helt otroligt. För när man har suttit på sin kammare och skrivit så är det fantastiskt att verkligen få se det sen, hur det blev. Du bär ett mäktigt svärd. Får jag känna? Mildemars! Var har du fått tag i det här svärdet? Jag fick det av min far. Din far? Vem är din far? Han var min far. Han dog samma dag som jag fyllde 17. Ett sådant svärd? Jag har väl aldrig... Vad hette din far? Vad hette din far? Chéront Avanici. Var Chéront Avanici? När jag skrev en pjäs som utspelade sig i romarriket som hette Eld, så var det en kritiker som skrev att man kan inte som Robert Livendal berätta allas historia, utan man måste koncentrera sig på en eller flera personer. För efter det har jag förstått att man har alltså en eller flera personer, kanske 2 högst eller 3, som historien omspänner och kretsar kring, så att allting avspeglas i deras ögon. När jag jobbar med Richard så kan det vara intervjuer, det kan vara att forska i arkiv och så vidare.
Idag finns ju väldigt mycket på nätet. Men det mesta finns inte på nätet. Utan måste man söka sig till olika bibliotek. Kungliga biblioteket i Stockholm, Riksarkivet, Sjöhistoriska museet, Åbo Akademi, Ålands landskapsarkiv. Och sen så intervjuar jag också en hel del människor. Särskilt till exempel när jag skrev Gustav Eriksson, segelkungen, som handlar om världens största segelfartygsredare, Gustav Eriksson. Så då intervjuade jag människor som fortfarande levde och som kunde berätta om honom och som hade träffat honom. Och det var väldigt spännande, för det var sånt material som inte tidigare hade kommit fram i någon skrift. Jag sätter aldrig igång och börjar skriva genast. Visserligen så skriver jag ju ner notat då, om det är historiska verk, så skriver jag ner allt jag har läst och så. Och kopierar på min dator så att jag har bakgrundsmaterialet. Men jag börjar inte skriva på pjäsen förrän efter flera månader. För jag går omkring, tar långa promenader, sitter vid havet och låter historien och människorna ta plats i mitt huvud. Och sen då, efter den här tiden, så sätter jag mig ner och sen går det fort att skriva, så för sen bara rinner det ur. Hans kungliga höghet, kronprins Olav av Norge, sjöfartsrådet Eriksson. Det var akkurat så gott att vara här. En verklig höjdpunkt på hela regattan. Kommer ombord! Sjöfartsrådets hustru Hilda, och så barnen Edgar, Greta, Eva och Gustav Adolf. Hennes kungliga höghet, kronprinsessan Märta av Norge. Sjöfartsrådet, så fort jag såg när vi nivit vid Telegrafholmen, så sa jag till kronprinsen att dit vill jag. Ja, så kom er inbjudan. Tack. Välkommen ombord. Tack. Hans kungliga höghet, prins Axel av Danmark. Jag måste säga, jag älskar det vidiske plämmen i. Hver gang jeg sutter i min herrebæv, så øjne på dig i Øresund. Det er jo en frugtelig ønske, der er blevet til, og hun er slet ikke noget andet end en stjerne. Mange tak. Velkommen ombord. Og du, der har hele familien med. Det er kosteligt der. Och däcket är ju så flott oljet. Länser som på en rumsfröjse. Jag minns en gång ombord på Archibald Russell. Så var det en sjöman som satt olja i däcket. Alldeles för sparsamt i mitt tycke. Vet du vad jag gjorde? Jo. Jag tog den oljepytsen och så sparkade jag upp den. Och sa jag åt honom att kom ihåg att skrutor och kringor ska ha full ranson. Skuda och kvinnor. Skuda och kvinnor? Ja, det kan man måste se. Som munnen är för järn så är käran för virke. För se då. Då tog fartygen väder och vind. Ja. The Daily Mail, London, intervjuade pappa förra året. Och kallade honom för Windjammer. Windjammer? Jo, det är som gäste. Alla länder i världen tillsammans. Med goda sjömän ombord. Ja, ålänningarna är goda sjömän. Fast de bästa. De bästa sjömännen kommer från min hembygd. Allt gott. Allt gott kommer från Lämland. Lämland, ja. Ja. Men nu blir det Windjammer.